Jonas, sista träningsmatchen imorgon. Vi åker ner och möter HV. Vad vill du se i spelväg? I spelväg vill jag se bättre avvägningar än vad vi haft, tycker jag. Spel med puck har till och från varit väldigt bra, men vi har väl släppt in lite för mycket mål. Jag skulle säga att vi vårdar pucken på ett bättre sätt, och när vi kan göra bra och roliga saker med pucken så ska vi göra det. Och när vi ska hålla igen och spara energi ska vi försöka göra det. Så att jag ser fram emot att se vad vi kan uträtta. Och det är lite extra kul i och med att det ändå är HV här, sista matchen innan seriepremiär. Hur viktig är matchen för att bygga självförtroende inför nästa helgs SHL-premiär? Ja, men den är ganska viktig, men mest liksom insatsen. Resultatet i sig är väl, så länge det är jämnt och vi känner att vi gör det vi ska göra och hittar liksom bra intentioner, så resultatet är inte det allra viktigaste, men man skulle känna att vi verkligen kan vara där och göra en väldigt fin insats. Och vi är ju väldigt nära premiären, så att man vill att det ska kännas bra personligen också, att man hittar rätt saker på isen. Sista träningsmatchen imorgon innan seriepremiär. Vad ser du fram emot med matchen imorgon? Det är kul att spela mot HV. Det är alltid roliga matcher. Och sen känns det bra att vi har en match i benen från i onsdags redan och kan bygga vidare på det. Det börjar ju närma sig. Premiären är bara en vecka bort. Vilka spelmässiga besked hoppas du att ni ska få i matchen imorgon? Men för det första, alltså, få en bra start är viktigt. Vi var segstartade i onsdags och sen att kunna spela 60 minuter från början till slut. I onsdags tappade vi ju i slutet. Så lära oss spela på ledning om det är det vi har och sätta extra tryck om det är det som behövs i slutet. Vad säger du då om den här spelargruppen som vi har den här säsongen? Nej, men det känns bra. Svårt att säga jättemycket dock, för jag har inte varit i hela gruppen något förutom den helt första veckan. Så det blir kul att vara att nästan alla är tillbaka imorgon i matchen och kan få en förhoppningsvis en bra känsla inför starten på fredag. Klas, sista träningsmatchen imorgon, HV71 borta. Vad vill du se? Jag vill se väldigt, väldigt mycket, men jag vill framförallt se att vi gör det vi har gjort på träning här de sista veckorna, där vi börjar se ut som att vi är bekväma i vad vi vill göra. Vi värderar lite bättre hur vi ska lösa saker med pucken och framförallt att vi försvarar oss bra. Så att, hela hjulet får gärna vara bra, så känner jag. Hur svårt är det då att överföra det från träning till matchsammanhang? Man tycker att det ska inte vara så förbannat svårt, men det är en annan sak och stressnivån går upp lite grann och sådär. Men jag tycker det är dags för oss nu att få ihop ganska många bra minuter av 60. Du, hur kommer ni att tänka kring laget till matchen imorgon? Ja, hur kommer vi tänka? Vi kommer att spela alla som är friska och krya. Ben Maxwell kommer inte spela, han har lite... Vad ska man säga, jag har belastningssymptom, så vi väljer att vila honom. Mattias Häverid fortfarande inte i träning, så att förhoppningsvis är de med båda två nästa vecka. Så att det är väl de vi saknar, och sen spelar vi alla andra. Vi tränade på special teams här tidigare i veckan. Hur tyckte du att det såg ut och vad gav det passet? Ja, vi har ju inte spelat så mycket powerplay, så vi måste ju göra det på träning då. Vi har ju, men man mindre har vi fått spela desto mer. Vi har ju varit mycket utvisade, så att, och det har sett bra ut i match. Så att det var bra att de här killarna som ska göra mål för oss fick öva på det och hålla i pucken lite och lira. Och det såg väl bra ut, tycker jag. Sen ska vi göra på match också. Genrep inför SDHL-premiären imorgon mot HV71. Vad har du för förväntningar? Nej, men det är härligt derby imorgon. Sista möjligheten att kunna göra bra saker tillsammans innan seriepremiären, som du precis sa. Det är skönt att vi nästan har hela gruppen tillbaka nu. Det är bara en spelare som saknas. Sen är vi fulltaliga och får en riktig genomkörare imorgon. Hoppas på bättre spel från start än vad vi hade i onsdags mot STE. Där vi märkte att gametempot inte var riktigt i kroppen. Men nu har vi spelat tre perioder och nu är vi betydligt mer redo imorgon. Just att få ett sista genrep med i stort sett samtliga spelare tillgängliga, vad betyder det? Jättemycket. Jättepositivt att förkänna hur gruppen är, hur vi kan hitta för mixer. Och trycka på helt enkelt direkt från start och känna att vi har en bredare trupp. Vi spelar nästan med lika många imorgon, men det finns en mer bredd i gruppen idag. Imorgon.